Här kommer jag att prata om samband mellan förändringshastigheter och utgår ifrån kedjeregeln som ju säger att om jag har en sammansatt funktion y här som är en funktion av f som i sin tur beror av g av x där f står för den yttre funktionen och g för den inre funktionen så vet vi att vi kan derivera den på det här sättet. Y prim är helt enkelt yttre derivatan f prim av g gånger den inre derivatan g prim x. Det vi nu ska göra när vi resonerar omkring det här det är att vi ska titta på det här andra skrivsättet. Som egentligen bara är ett skrivsätt för samma sak. Det vill säga att y dx är ett annat skrivsätt för y prim. Y prim x då, alltså där x är variabeln. Dy dx kan då skrivas som yttre funktionens derivata, det vill säga deriverar y med avseende på z. Där z är den inre funktionen. Och så gångrar jag det med den inre funktionens derivata. Det här är ett skrivsätt som känns främmande. Men egentligen så är det inte så långsökt, därför vi kan nämligen backa tillbaka och tänka så här, vad var egentligen derivata för någonting? Jo, derivata var ju lutningen i en punkt. Och lutning känner vi igen som delta y dividerat med delta x. Oj. Och då kan vi ju säga så här, lutningen när det handlar om derivata så handlar det ju om som sagt lutning i en bestämd punkt. Och då blir ju det här deltat, det går ju mot noll. Och för att tala om att deltat är, att det liksom är oändligt litet då, så skriver man dy dx. Så här. Så egentligen kan man säga att delta y genom delta x står ju för att man då har ett avstånd mellan två punkter. Och det är den förändringshastigheten när jag egentligen har två punkter. Medan dy dx liksom anger att jag har det här gränsvärdet. Jag har det här värdet som jag får i en enda punkt. Det vill säga jag låter det här avståndet mellan de här två punkterna gå mot noll. Så det är på det sättet vi kan förstå det här skrivsättet. Man skulle kunna tänka delta y genom delta x. Men delta x är oändligt litet. Så bara för att förstå lite grann varför man har ett sådant skrivsätt. Och sen då det exempel vi ska ta upp nu. Då är det faktiskt ganska praktiskt att använda det här skrivsättet istället för det vi annars oftast använder. Och vi ska se på det. Vi har här ett exempel som då säger att vi har en stor klotformig snöboll. Och den snöbollen smälter så att radien minskar med 0,3 cm per minut. Radien minskar så mycket. Och att radien minskar på det sättet, det är förändringshastigheten för radien. Det kan vi tolka som förändringshastigheten för radien. Det skulle jag kunna tolka som en derivata. Som jag då kan kalla för det är dt. Delta är genom delta t. Det är dt. Och sen kommer nästa fråga här då. Eller frågan på den här uppgiften som vi tänker oss nu. Hur mycket minskar volymen i det ögonblick då radien är 7 cm? Alltså det frågas efter det är motsvarande volymminskning. Och använder jag det här skrivsättet skulle jag alltså kunna säga att det frågas efter det v dt. Det är det som jag inte vet. Det är dt vet jag däremot, för det är dt är 0,3 är värdet. Och så har vi enheten centimeter per minut.
Alltså, i och med att radien ändras, minskar med 0,3 cm per minut, så betyder det att också volymen minskar. Självklart så ändras ju även volymen med tiden. Och här kan vi tänka att volymen beror av radien och radien i sin tur vet vi ändras med tiden. Ja, volymen, den beror av radien. Volymen kan ju skrivas som en funktion av radien. Det var ju ett klot och då är volymen 4 pi r3 delat med 3. Nu ska jag tillämpa kedjeregeln på det här. Titta vad kedjeregeln egentligen säger. Jo. Jag är ute efter hur volymen ändras med tiden, förändringshastigheten, och den kallar vi ju för dvdt. Men eftersom volymen beror av radien, som i sin tur beror av tiden, så kan vi säga att vi har en yttre och en inre funktion. Det här är den yttre funktionen, 4 pi r3 genom 3. Och den inre funktionen, det är det så hur r beror av tiden, förändringshastigheten för r. Så jag tänker då att kedjeregeln säger att dv dt är alltså lika med yttre derivatan dv dr gånger den inre derivatan dr dt. Ja, där har vi alltså den kedjeregeln och ska helt enkelt nu då sätta in våra värden som vi vet här. Ja, för det första så visste vi formen för volymen. Vi plockar fram dv dr först, vi behövde ju den här. Där hade vi dv där. Plocka fram den, det vill säga vi deriverar den där med avseende på r. Då blir det 4 pi gånger 3 r kvadrat. Delat med 3, och här kan jag förkorta bort en 3 och få 4 pi r 2. Sen visste jag några saker. Jag visste värdet på dr dt. Jag visste att den är minus 0,3 cm per minut. Sen var vi ute efter vad den här förändringshastigheten blir just då r är lika med 7 cm. Då radien är 7 cm. Därför att volymen kommer att ändras olika mycket beroende på hur stor radien är. En stor snöboll, där kommer volymen att smälta. Det kommer att smälta mer snö varje sekund än om snöbollen är liten. Ja, här har vi då dvdt som ju var lika med som sagt dvdr gånger drdt. Dvdr hade vi här 4 pi r kvadrat, det vill säga 4 pi gånger 7 kvadrat, ska gångras med drdt som är minus 0,3 kubikcentimeter per minut. Om jag räknar ut det där så blir det 185 kubikcentimeter per minut, fast det ska naturligtvis stå ett minustecken där framför också. Så svaret på frågan är alltså att snöbollen minskar med 185 kubikcentimeter per minut.